Hej allihopa, Kapten Manfred här. Vi kommer att prata om första julkalenderavsnittet av Framtidsakademin. Ganska intressant, det börjar med vår huvudperson Astrid gör en liten monolog över december, 32 december. Och berättar om första natten i december, från första december. Och Sarge. Och sånt, ja. Men det börjar intressant, det börjar med skoldagen, hon går in i skolan. And sadly they aren't for, or sadly for her, there are a couple of bullets annoying her, just taking her present from her dad and mom, which we don't see in the show right now. Bullies are bullets. Bullies. Ja, svenska. Mobbarna i frågan. They take the present and then... De tar paketet. They take the package. And such. De tar paketet och så och stör henne jävligt mycket. Och sen säger den ena, hon bet mig i foten och kastade in mig i pissnö typ. Men det är ganska intressant. Och sen så dammit. Innan det så får vi reda på att det är någon mystisk gammal kvinna som går in i Framtidsakademins huvuddator och hackar in och skriver in elevernas namn. Skriver in vad var hon? Selma? Nej, inte Selma. Vad är det jag säger? Jag blandade ihop det. Astrins namn och Max och... Lima. Och Lima. Limas namn också. Det var ett ganska ovanligt namn. Men hon skriver in alla de namnen så de blir accepterade till akademin. Och sen så kommer... Jag tror det kommer två personer med några typ av... Portal 2 robotdräkter. Typ några robotdräktspersoner. En ganska intressant design. Hoppas ni tycker om den här reviewen. Jag är lite ringrostig just nu för jag har kollat på det nyss. Jag kollade på avsnittet nyss. Men den var ganska bra. Men i alla fall, de stjäl paketet och stör den och bla bla bla. Och de här två personerna dyker upp med någon jävla military chopper. De dyker upp med någon militärisk helikopter. Och alla bara, what the? Alla bara liksom, oh my god, nej. Alla bara liksom kollar bara uppe på liksom, oh my god. De bara, oh my god. Okej, det blir lite blandning mellan engelska och svenska här. För jag blir lite trött. Samtidigt. Så är det inte så länge sedan jag tänkte på den här, så är det inte så länge sedan jag såg det här avsnittet. Var tog helikoptern då? De tog dem till Framtidsakademin. Men det var en rolig grej med Lima där hon skulle göra en... Hon visade för klassen i en av delarna i avsnittet i början. Hon visade i klassen att här är min hundplockarbajsmaskin. Och den gjorde, hon gjorde det till en katapultliknande sak. Så hon beräknade inte att en av delarna var en katapultdel. Och den... senare så fick läraren lite hundbajs i munnen. Whoops. Men sen så bara hoppar de in henne och hennes föräldrar bara liksom är inne i planet i helikoptern. Jag hoppar lite runt i avsnittet, men hennes föräldrar var inne i helikoptern, följde med de här skumma personerna. Eller de här skumma robotarna. Trevliga robotar, ganska intressanta. Ganska intressant design. Ser lite ut som Fallout 4s institut. Inne i byggnaden också. Ja, inne i byggnaden. Det ser ut som en institutliknande skola. Och jag bara liksom, okej. Jag får institut-vibes här. Not a good idea. Men vi får se hur det går. Och sen våra huvudpersoner bor i... de bor i akademin. Ska de göra avancerad matte. Superavancerad matte. Och för de som inte gillar matte förstår jag. Men de ska bo i en städaskrubb. That's nice. That's just nice. Men hundmaskinen och det funkar inte så bra med hundmaskinen. Alla skrattar i klassrummet. Och sen så får vi reda på Max också. Max blir tvingad av några dumma mobbare. Dumbasses, jag hoppas de får spö. Jag hoppas de får spö i alla fall. Eller åtminstone får stryk på något sätt. Jag hoppas de får smaka på samma medicin, vilket är att få snö. Basically Max, en av huvudpersonerna som är Max. Han fick snö i... Han fick stoppa i snö i något ställe man inte ska stoppa i snö. Kalsongerna. Ja, i kalsongerna. That's not good. No. Mobbarna är jerks. Yeah. Jag kan säga jerks, okej. Jag blandar lite här med engelska och svenska här för att jag kommer inte på andra ord.
riktigt just nu. Men jag hoppas mobbarna får något spö av någon slags. Eller får smaka på sin comeuppance. Yes, they will. Men de går till akademin och sen så hittar de ett hemligt rum efter att de har established themselves i en städarsgrupp. Mm. I en städarsgruppsområde. Max försöker vara trevlig. Försöker vara lite trevlig med... Försöker vara lite artig med... Jag tror det var Lima. Mm. Tjejen Lima. Och vår huvudperson är tjejen... vad heter hon igen? Jag måste komma ihåg namnet. Astrid. Vi kallar henne Astrid. Astrid, whatever. Mm. Förlåt, men Astrid, jag glömmer bort. I forget sometimes. Mm. But Astrid, they're pretty nice characters. And then we have the wise old grandma that hacked in the computers in the beginning of the episode. Mm. I början av avsnittet så var det en gammal kvinna som... som hackade in datorerna. Min sidopilot. Mm. Förlåt, min sidopilot. Och jag tror att det är en del, att det är en av huvudpersonernas mormor. Mm. 2 sekunder, jag måste dricka lite. Astrins mormor eller farmor eller något sånt. Att de tror att det är Astrins farmor eller mormor. Mm, tror vi. Och sen så hittar de ett hemligt ställe där det är någon slags typ av portal. Någon typ av... vad heter det? Stargate. Om ni har sett tv-serien Stargate från kanal 6. Mm. Stoppa inte in det där nu. No. No. He's playing with my Lego figures. And I don't want it. Don't touch my stuff. Anyway. Avsnittet, jag kan ge den 5, 6, 7, 8. Mm. Ganska bra. En intressant premise. En ganska intressant början i alla fall. Hoppas ni tycker om den här reviewen. Jag förklarade inte allt så bra, men jag vet inte vem, jag vet inte vart föräldrarna är till Astrid. Astrid, whatever. Mm. Till huvudpersonen. Vi får kalla henne huvudperson. Hon hade en present från sina föräldrar, men vi vet inte vart de är. Ja, var det från hennes föräldrar eller önskar hon bara det från hennes föräldrar? Önskar att de var från hennes föräldrar någonting. Mm. Alltså är det verkligen från hennes föräldrar eller gjorde hon det själv? Och önskar, eller är det en present som hon fick för länge sen som nu... Eller hon fick för länge sen. Som går med. Det finns 3 teorier om presenten. Mm. Antingen att hon gjorde den själv. Eller antingen att den har varit sen länge sen när hennes föräldrar var där. Mm. Eller så är det från hennes föräldrar, men vart är de? Mm. Mm. Det är 3 teorier i alla fall. Vi ses nästa gång. Ha bra. Adjö. Adviden sen.